Programmet presenteras av Come On's nätkasino, slottmaskiner, odds, poker och kasinospel. Alltså jag gillar mat liksom, men jag är ingen, alltså nu för tid, förut kunde jag verkligen spåra ur när jag åt, alltså äta för mycket så jag verkligen drog iväg. Nu vet du, jag äter en hamburgare, jag äter en macka, jag äter en liten så här mysig frukost, men det har inte varit bara så här 5-6 måltider per dag och alltså obscena mängder mat, utan det har varit liksom, ja, men du vet, man tar en efterrätt, man tar, så jag gick upp till 99 kilo, men det är ju bara vätska. Det är det folk också glömmer ibland. Jag använder folk väldigt mycket, jag vet inte vilka folk är, men en del personer kanske tror att jag vägde in på 84, jag låg runt 90-91 hela campet och nu väger jag 99, eller vägde 99. Och då är det just den, men lagt på oss 8 kilo fett, men så är det inte. För att lägga på oss 8 kilo fett så måste du överäta typ, vad blir 72 000 kalorier eller liknande. Och det gör jag liksom inte. Det jag lägger på mig vätska. Kroppen är lite som en svamp. Efter flygresan lägger jag alltid på mig mycket. Och sen direkt efter när jag börjar äta mycket kolhydrater och så suger jag åt. Men nu har jag liksom redan gått ner till 95 någonting. Så det har gått ner 4 kilo på 3 dagar. Alltså det är bara för att jag börjar äta bra igen. Klipplir, ta lite mindre kolhydrater eller bättre kolhydrater. Mer potatis och mer frukt, grönsaker, havregryn och så vidare. Så skippat den här skitmaten och direkt gå ner.